plötslig monokulär synnedsättning. Det som ni känner till som en T-attack eller amaurosis fugax. Sådana patienter brukar dyka upp när som helst. Oftast har de kardiovaskulära riskfaktorer, men inte alltid. Och det som vi pratar om är en plötslig synnedsättning som är ensidig och det kommer tillbaka efter ett stund. Vi pratar inte just nu om en bilateral eller förlåt, en binokulär synnedsättning eller något som är permanent. De här patienterna får en synnedsättning som brukar sitta kvar i ett par minuter utan smärta och plötsligt kan synen komma tillbaka. En anledning till den här typen av synnedsättning kan faktiskt delas i tre olika grupper. Först kardiovaskulär. De som är sjuka i hjärtat, blodkärlorna, karotis förstås, de som redan känner med att de kan ha embolikällor, de som tar in till trombil eller något blodförtunnande och är kända som kardiovaskulära sjuka. Det finns sjukdomar som temporal arterit som kan vara en underliggande faktor till det här. Vasospasm kan vara en anledning. Det är när det gäller kardiovaskulära läget. Vidare till en annan anledning, och nu pratar vi om ögonrelaterade sjukdomar som kan orsaka det här. Vanligast det kan vara högt ögontryck, ett besvär med synnerven, typ svullnad i synnerven eller ett propp i synnerven. Eller de som har en optisk disk drusen, det är extra förkalkning i synnerven. Samt när vi pratar nu neurologisk, och det är den tredje och sista gruppen, pratar vi om vissa typ av migrän, vissa typ av seizures, vissa typ av blödningar eller strokes. Så som ni ser, att när man får sån typ av plötsligt monokulär smärtfri, det är också viktig sinnedsättning, kan man inte skicka patienten hem utan att man penetrerar det här anamnesen och utföra en fullständig undersökning så man kan rädda patientens liv. Hålla koll också på när ni träffar de här patienterna att testa ögonfunktionen, typ testa ögonmotilitet, se om det finns något ptos, lysa snabbt på pupillerna för att se om de är symmetriska, de reagerar som de gör, som vanligt. Ni som kan utföra en RAPD-pupilltest, gör det och notera vilket anomali som helst som ni kan, som kan hjälpa läkaren vidare utredning. Sådana patienter ska alltid skickas till medicinska akuten innan de skickas hem. Och innan de skickas till en ögonläkare. Livet är alltid först. Ögon kommer sen. Ses på nästa video.